morgon. December är den månad på året då det brinner mest i svenska hem. Bränderna beror oftast på att man glömmer något som står på spisen. Det är skärpning där, tjejer. Den sällsynta jättepraktbaggen riskerar att dö ut. Tord Evertsson från föreningen Rädda jättepraktbaggen har lämnat in en protestlista med namn till djurskyddsmyndigheten. Säg lycka till där, Tord. Finanskrisen har lett till en kraftig minskning i försäljningen av nya bilar. För att överleva planerar nu Volvo att börja tillverka begagnade bilar. Och mer om krisen i bilindustrin. General Motors överväger att göra sig av med Saab. Och där har GM något gemensamt med alla som kör Saab. Carl Bildt har fått Skatteverket efter sig sedan det framkommit att hans ukrainska barnflicka inte betalar skatt i Sverige. Carl Bildt säger, jag skulle gärna se att hon betalade skatt, men då skulle jag vara tvungen att ge henne lön. EU-kommissionens stimulanspaket innebär att varje medlemsstat bidrar med 1% av sin BNP. Ungern kommer därför att bidra med en skiva salami. Och här ser vi en bild på Ungerns totala BNP.